Matilda Naumann var filantrop och författare under pseudonymen Sorella. Hon föddes som Sofia Matilda Jönsson i Lund 1827. Vid 21 års ålder gifte sig Matilda med sin 11 år äldre släkting Carl Fredrik Naumann som var läkare, professor i anatomi och under en tid rektor vid Lunds universitet. Matilda beskrevs som en sällskapsmänniska, vacker, älskvärd och vittet begåvad. Hon red ofta och lär ha varit den första kvinnan i Lund som uppträdde i långbyxor och rökte cigarr. Hon var dessutom en av få kvinnor som ägnade sig åt skönlitterärt skrivande. Hon gav ut sin första novellsamling 1874 under pseudonymen Sorella. Matilda Naumann var ordförande i Fruntimmesföreningen vars syfte var att hjälpa fattiga barn och deras föräldrar bland annat genom att inrätta en småbarnsskola för att fostra barnen till gudsfruktan, ordentlighet och sedlighet. som det stod. Vid slutet av 1860-talet startade Matilda Naumann också en soppkokningsanstalt, en arbetsförmedling och en arbetsbyrå där kvinnor mot ersättning sydde skjortor som därefter såldes. Matilda Naumann avled 1889, 62 år gammal, och är begravd tillsammans med sin make.